Equity crowdfunding tycker jag är en bland de mest spännande investeringsformerna just nu. Där vi har just för de här early stage som är lite svårt ibland i Sverige. Och jag tänkte innan Johan Jörgensen dyker upp, som alltså är styrelseordförande för Funded by Me, som är väl den stora plattformen i Sverige, även om de börjar få konkurrens, så tänkte jag introducera panelen. Maria Rickardsson från Nordic Design Collective, som var det första bolaget som körde equity crowdfunding på Funded by Me. Per Roman, som jag stannar kvar, från JP Bullhound, som har en hel del åsikter om det. Och Malin Karlström från Industrifonden, som jobbar en hel del med follow-up finansiering. Och titeln på den här sessionen är ju lite grann equity crowdfunding flip eller flop. För det har ju funnits lite frågor kring just den här uppföljdsfinansieringen. Hur går den? Så det är lite det vi ska prata om idag. Jag tänkte börja med dig, Maria. Hur gjorde ni och hur kändes det? Varför valde ni just Funded by Me när ni gick ut på er första runda? Jag kan börja med att berätta vad Nordic Design Collective är för er som inte vet det. Vi är en marknadsplats på nätet där vi förmedlar försäljning mellan konsumenter och små designföretagare. Lite som Designtorget fast på nätet och roligare och bättre och snyggare. Och världens bästa sajt för julklappar vill jag bara passa på att säga. Det får man göra. Och jag har jobbat med den här idén i olika versioner i, ja, nu är det nästan 6 år. Och var i det läget att jag behövde få in lite pengar för att ta nästa steg och bygga en plattform för att gå internationellt. Och hade egentligen inte det nätverket för att hitta de här sidpengarna. Och hade kontakt med Daniel sen tidigare, som är grundare av Funded by Me. Och när han berättade att de var på gång med Equid i lanseringen, så tyckte jag att det lät spännande. Och hur gick det till? Ja, hur gick det till? Man får ju lägga upp en presentation på deras sajt och bjuda in folk. Eller de har ju också då en crowd med intresserade aktörer som finns där på sajten. Och vi kan ju se lite grann på andra håll att med som Kickstarter har ju, och här kommer Johan också, välkommen upp på scenen. Kickstarter har ju, jag menar, det är massor med folk som köper, och ja, där köper man ju oftast prylar snarast än aktieandelar. Men det har ju framställts mycket som att man har väldigt många aktieägare. Men det har inte ni. Nej, jag fick 9 nya aktieägare. Mm. Så att det är ju ingen jättecrowd direkt. Delvis tror jag att det beror på att jag var först. Mm. Det var ingen som visste riktigt vad det här var och vad det innebär. Så det är nog den ena delen. Och sen så tror jag att det också beror på vad det är för typ av produkt man har. Mitt bolag säljer ju en tjänst. Även om vi säljer produkter på den, så är det ju en tjänst. Och många av de andra bolagen som jag vet har fått väldigt mycket fler aktieägare har ju varit rena konsumentprodukter då, som vodka och jeans och sådär. Mm. För jag såg på SMS-grupp som ju fick in betydligt mer. De var väl nästan 11 miljoner, tror jag. De hade också tämligen få aktieägare. Johan? Ja. Alltså, vad heter det? Vad ska jag säga? Stressen i halsen så här. Bara så att jag flåsar för mycket i micken här bara. Kan du kort introducera Funded by Me och den konkurrens som har spridit upp just kring equity crowdfunding senaste året, skulle jag vilja säga. Ja, då konkurrens. Nu får du förklara det här. Ja, jag har läst lite här och där. Jag vet inte hur det är. Jag har läst att det är bolag på gång. Men ja, är det en konkurrens? Eller är det folk som egentligen bara säger att de har närvaro? Det beror på vad man säger. Alltså, nu vet jag inte hur pass mycket ni känner till Funded by Me. Men jag är styrelseordförande i Funded by Me. Och det är... Vi brukar dubba oss själva till den snabbast växande crowdfunding-plattformen i Europa. Vad avser på equity crowdfunding, så när man crowdsourcer aktiekapital. Det som du gjorde där en gång i tiden exempelvis. Och hela sektorn kan man säga håller på att explodera fullständigt. Och det drivs framförallt av den lagstiftning som har kommit i USA. Som tillåter att man faktiskt plockar in pengar på det här sättet till bolag. Och det har varit helt förbjudet sedan 30-talet då.
Och jag tror att det är någonstans mellan 80-100 crowdfunding-plattformar i USA som har ansökt hos deras finansinspektion att få göra det här. Så absolut enorm konkurrens som kommer därifrån. Mm. Sen är de inte riktigt i Europa än. Och sen så i Europa så är marknaden betydligt mer fragmenterad. Det finns ett par lite större aktörer, så som exempelvis vi själva brukar tycka att vi är en ganska stor aktör. Jag vet inte hur sant det är. Vi har exempelvis Crowdcube i Storbritannien som är ganska stora. Det finns några italienska aktörer som är ganska okej också. Men det man kan säga om nästan allihopa är att det fortfarande är förhållandevis små verksamheter. Och de är också väldigt lokala ofta. Det är, från vårt perspektiv tycker vi att det kanske är lite felaktigt. Vi försöker finnas på många marknader. Det finns åtta marknader nu med Funded by Me. Och det är för att vi tror att hela den europeiska crowdfundingmarknaden kommer att visa det här som är hypotesen, en goda hypotesen för Europa, att Europa är en integrerad marknad. Men det är det ju inte riktigt i praktiken, framförallt när det gäller investeringar. Och crowdfunding har potentialen att göra just detta. Och jag tror att det är så här, alla, eller 80% av fallen av de som har crowdfundat hos oss har fått då aktieägare från fler än två länder. Och det är lite grann beviset för att crowdfunding funkar som en integrerande del av Europa då. Jag vet inte hur många var som fick, hur många kom från? Det var fyra länder. Fyra länder, okej. Okay. Nio aktieägare, fyra länder. Ett bolag som crowdfundar, equity crowdfunder, har ju potentialen att få hundratals aktieägare. Och hur ska ett litet bolag hantera rent praktiskt så många aktieägare? Vad säger ni som sitter på investerarsidan? Jag skulle säga, jag menar, från vår perspektiv först och främst, jag menar, hatten av. Det behövs verkligen kapital till tidiga skeden bolag, och även skulle jag säga i vissa fall kanske lite udda bolag från ett ventureperspektiv som ditt, som inte kan nå hela vägen fram i det traditionella spåret. Jag tycker Kickstarter är den bästa lösningen, för med produktfinansiering så slipper man konsekvensrisken med många aktieägare. Och jag tycker om man använder equity crowdfunding så är det väldigt skickligt om man kan sluta med mindre än 20 aktieägare, för att mer än det skapar komplexitet. Och det som många inte vet idag i entreprenörsledet, för man är ung, det var vad som händer när det går helt åt helvete, som det till exempel gick 2001. Mm. Och då är det, och jag är övertygad om att vi kommer se det under kommande 2-3 åren, då är det betydligt tuffare att ha 2000 personer som är ledsna och gråter och som inte har som jobb att investera än vad det är två sura fondförvaltare, som i och för sig också är trist, men det är liksom... De har levt mer professionellt. Det kan vara mycket surare. Nej, men så jag tror att man ska självklart supportera de här plattformarna. Det behövs ekosystemet. Men det är lite pacta sunt servanda. Alltså, entreprenörer måste också förstå att man tar tag i en motorsåg som är ganska farlig att hålla i. Mm. Ja, men alltså, får jag bara kommentera där. Motorsågar, de är jättebra. De kan vara farliga, men de fäller också väldigt mycket träd. Exakt. Och poängen är lite grann när det gäller aktieägare. Det är om du ser dem som investerare eller om du ser dem som ambassadörer för ditt bolag. Och ser dem som ambassadörer för ditt bolag, då ska du behandla dem på det sättet. Och det är klart att då blir de mycket mer intressanta för dig också. Om man bara ser dem som investerare, då kan man bara hålla ner antalet så mycket som möjligt. Mm. Men jag tycker inte riktigt att det är som är poängen i crowdfunding. Om någon av investerarna i Nordic Design Collective eller SMS-grupp eller någon av de andra bolagen i crowdfunding plötsligt just det här 2001, eller jag skiljer mig, eller jag förlorar jobbet, jag behöver sälja mina andelar. Vad händer då? Finns det någon second market eller blir det en traditionell hembudsaktion? Det blir en traditionell hembudsrörelse på det här. Vi har idag ingen second market för det här. Det finns ju många. Du kan ju bjuda ut en annons på Blocket om du vill. Men det finns ju ingen traditionell, om man traditionellt menar med second market, en börs eller en eftermarknad för aktierna. Vi ser inte riktigt att vi kommer att erbjuda det heller inom närmsta tiden. Men klart, förr eller senare så måste det finnas också. Jag tycker faktiskt att sådana marknadsplatser borde ha som ansvar att klumpa ihop aktieägarna i ett aktieägaravtal så att det blir lätt att hantera. För jag tror inte att Industrifonden skulle till exempel inte investera i ett bolag där man kanske har uppåt 10, 20 och därutöver enskilda aktieägare. Och sen vet jag, vi har ett bolag som heter Trax som investerade via Kickstarter. För jag är lite klassisk exempel. Ja, precis. Och jag håller med Per lite grann att produktfinansieringen känns som ett enklare sätt för bolaget och för vidarefinansieringen.
Men han har ju upplevt det att när de inte har haft det här traction som de har tänkt sig, eller när de har haft en liten svacka, då får han i snitt 2 mejl per dag som ska hanteras. Och vi tycker liksom att vi vill inte ha en styrelse som omfattar mer än 5 personer eller 7 personer, för det blir stökigt. Men här har du då personer som inte ens äger aktier, men de har investerat i bolaget och de vill ha sina produkter, och de blir sura. Så att, jag håller med där. Alltså man måste ha liksom en insyn om vad som kommer i steg 2. Och jag menar, om vi ska vara ärliga, det är ju ingen tvekan om att det kommer vara ett likviditetsproblem i de här aktierna. Så det bör man ju förstå som investerare. Det löser sig om bolaget blir tillräckligt framgångsrikt. Jag menar, vi mäklar ju just nu till exempel aktier i både Klarna och Delivery Hero, Fab, Tobi. Det är ju bolag som har många aktieägare på grund av att man har haft mycket anställda som har fått optionsgram, man har haft änglar som har investerat och så vidare. Och det är även innan plattformarna. Så man har företeelsen i finansindustrin att framgångsrika bolag har många aktieägare. Det är ju inte nytt, så vi ska inte skylla allt på plattformarna för det. För jag menar, Funded by Me och andra i all ära, de agerar ju bara en börsplats. Och det egentligen finns ju på grund av att Sarbanes-Oxley förstörde börsen 2000. Och sen är det liksom tomtar som driver Nasdaq idag. Och annars finns det ju massor med bolag som säkert gärna hade varit börsbolag också. För lite grann är det ju det man trevar in på. När man börjar skaffa sig många aktieägare, då ställer det helt plötsligt, du kommer ju märka som entreprenör att för att hantera och inte få 2 e-mail om dagen, så kanske du behöver börja skriva en kvartalsrapport. Yeah. Men du kommer behöva gradvis börja agera som ett börsbolag när du har många aktieägare. Absolut, men för mig det är ju bara IT egentligen. Det handlar bara om att någon inte har byggt det här systemet än som hanterar många aktieägare. Eller kanske det är någon som har byggt det här systemet på ett bra sätt. Men när det gäller, vi måste bara komma tillbaka. Jag vill bara poängtera en sak, och det är att man hamnar alltid i de här diskussionerna. Jag är nere faktiskt på en stor riskkapitalövning i Schweiz här nu förra veckan, och precis samma typ av diskussion. Vad händer då? Massa småägare i ett bolag då? Är inte det ett giftpiller för framtida investeringar? Ja, men då måste man komma ihåg att 99% av alla bolag får aldrig riskkapital. Har aldrig det här problemet. Men de har problem med finansiering. Och det är där crowdfunding primärt har sin stora roll, tycker jag. Sen finns det vissa sådana här frågor. Ja, man får adressera, men jag tycker absolut att man ska adressera dem. Och frågeställningen har varit uppe flera gånger, och jag tror faktiskt att det har skett i många fall också, kanske inte hos oss, men på andra ställen, man faktiskt har packat aktieägare i separata bolag. Och är det så att du tänker dig ha flera framtida rundor, ja, då är det ett smart sätt att agera. Men man får se det här lite grann från fall till fall, och vi vill inte stipulera från Fund My sida hur allt ska gå till eller hur ett aktieägaravtal ska gå till, utan det får bolagen själva stå för. Jag tycker den här poängen som görs med att 99% av alla bolag aldrig får venturefinansiering, det är verkligen sant. Och man måste ju ändå komma ihåg som entreprenör, you gotta make it happen. Så man får ju göra vad som krävs. Ja. Om det så är råna morsan. Liksom. Mm. Ja. Yes. Råna mamma. Det behöver inte vara så himla komplicerat. Hon kan vara med. Det behöver inte vara så komplicerat att hantera aktieägarna heller. Jag har i och för sig inte jättemånga. Men jag skickar ut ett litet nyhetsbrev till dem som någon slags mini-kvartalsrapport. Några nyckeltal och en rad om det här jobbar jag med just nu. De är jätteglada och nöjda med det och kommer med hejarop och hjälper mig med kontakter och feedback. Så att, ja, det är fördömligt. Ja, för mig så funkar det jättebra. Så det behöver ju inte, man behöver inte hamna i de här positionerna heller. Det blir ju, alltså, som många andra har sagt här tidigare idag, det beror på vad man är för bolag, vad man är för situation och vad man har för mål med sitt bolag. För att gå in lite grann på det här du var inne på, Malin, just med efterföljande investering. Hur ser ni på det? Vi har inte investerat i något bolag än så länge då som har crowdfunding i en såddrunda. Vi har inget problem. Jag tror att man skulle kunna göra så att man klumpar ihop dem med ett eget bolag, och då blir det ingen skillnad egentligen från en annan såddfinansiering. Jag tycker också att man ska, de här plattformarna har ett ansvar att liksom utbilda privatpersoner om hur svårt det här faktiskt är. Branschen, det berättades ju förut att inte ens i USA så presterar VC särskilt bra, och Europa ännu sämre dessvärre. Och den gemene man, ja, det är lite som, om man ska vara ful, lite trisskraper vid hela. Man pratar om flipping burgers till höger och vänster, och sen kanske det finns 99 andra hamburgarkedjor som inte går så lysande. Så att man ska vara beredd även som investerare liksom, att det här är ju jättehög risk när man gör investeringarna. Men det är som Per liksom, inga problem att ha de här som såddfinansierare. Ja, men baklänges där, Johan. Och jag tror där att just nu är vi i en väldigt fragmenterad värld av funding-plattform-startups. Men egentligen för den här formen av börsplats så tror jag att som alla andra att den kommer
väldigt snabbt koncentreras. Om vi tittar på alla mäklare som kom på slutet på 90-talet, E-Trade, Schwab och Ameritrade och så vidare. Det som avgjorde vilka som överlevde och inte, det var hur ärliga de var med kunden med alla risker man tog när man köpte aktier i dotcom startups. Så jag tror att vi kommer se en utslag här. Vissa kommer vara så här superproaktiva, allting är kul, allting är roligt. Det ser bubbelaktigt ut för mig, men de som vågar liksom väldigt tydligt säga du tar hög risk, tryck ja fyra gånger innan du är säker och så vidare. Mm. Det är de som över tiden kommer att överleva och få institutionernas förtroende. Mm. För det handlar också om när man som institution, som om Malin går in och investerar i nästa runda och så tar hon med sig ett förmäle då av 500 stycken små aktieägare. Då är det väldigt viktigt som due diligence att förstå att de har förstått risken. För man kanske till och med väljer att höja risken som institutionell riskkapitalist i nästa skede. Mm. Vi hade ju exempel som du tog upp, Malin, med Tracks där som gick via Kickstarter. Där det kom in en VC som ville köpa, gå in och investera. De ville köpa upp de aktierna som redan var investerade. Och det blev ett egentligen emotionellt problem för vissa av de här tidiga investerarna. Där de inte ville sälja. För de hade ju satsat på sitt bolag och ville absolut inte blev uppköpta, vilket höll på att få hela bolaget att gå i konkurs. Det vill säga också en dåligt skrivna aktieägaravtal med tag-along och drag-along-effekter. Hur ser ni på det, Johan? Går ni på något sätt in och hjälper företagare som Maria med den här typen av avtal? Det är väl inte enkelt. Nej, det gör vi inte. Och det enkla svaret, det är ett enkelt svar, men det är en komplex baksida på det. Och det är att vi har sett precis det där att flera plattformar har haft de här standardiserade avtalen. Då hamnar man i det här problemet. Kan ett avtal passa alla? Och svaret på det är nej. Det funkar inte. Så alla bolag måste själva definiera sig och hur de vill ha sin relation till sina aktieägare. Vi kan inte ha en ambition att gå in och styra i det. Men det kanske kan ge råd? Ja, vi säger ju absolut så här, du ska ha drag och tag och alla de här möjligheterna. Du ska inte kunna ha, alla aktieägare ska exempelvis inte ha vetomöjligheter och sånt där. Det har vi sett hårresande exempel på vad som kan gå då. Ser ni, Per och Marie och Malin, och andra saker man bör ha ett sånt aktieägaravtal? För vi pratade ju tidigare här idag om aktieägaravtal eller term sheets och så vidare, och det är lite samma sak. Men om man ska vara ärlig, jag märker sen jag har varit med i Stockholm då de sista två åren. Här finns det ju faktiskt ganska många bolag som är startade och drivs helt utan aktieägaravtal. Mm. Så man kan väl säga råd ett till era entreprenörer är att ha ett aktieägaravtal. Oavsett crowdfunding. Exakt. Jag menar, och jag håller helt med Johan att en crowdfunding eller liksom börsplattforms jobb är ju inte att driva bolaget. Mm. Varken att ta fram aktieavtal eller anställningsavtal. Jag menar, det är liksom, de har missförstått tjänsten. Det är en access to capital. Mm. Det är vad det är. Så det där måste man ju ta hand om själv som entreprenör. Annars bygger de ju om sig till inkubatorer. Och det såg vi ju hur det gick. Mm. Och så ta tag i det och ta det på stort allvar. Och investera i de advokattimmarna. Mm. För advokaterna i den här staden och i alla andra städer, de ger bra råd kring vad som är rimliga balanserade aktieägaravtal. Mm. Generellt sett för alla de här crowdplattformarna, vad skulle ni säga, hur känsligt systemet är för rena bedrägerier? Vi såg ju faktiskt under dotcom-bubblan och vi har sett på lite så här olika bubblor att det kommer ibland när det börjar bli populärt så kommer in oseriösa personer och så vidare. Så vad skulle ni säga där? Alltså, det är jätteenkelt. Det här är ju klart att det är en liten honeypot för bedrägare eller bedragare. Det, så är det. Va? Det är ju den största ångesten man har på kontoret. Det är ju om det ska komma någon. Men då är det ganska intressant att veta att crowden är ganska duktig på att flagga bedrägare eller bedragare heter det. Och vi hade faktiskt ett sånt case där det var en som slängde upp ett case på sajt. Så ganska fint ut faktiskt. Bra siffror, bra idéer och allt sånt där. Och sen så flaggades det för att den här killen betalar faktiskt inte sina räkningar. Och då tog vi ner honom. Mm. Och jag tror att man måste vara så här minutiös i det här. Att det får inte finnas en fläck någonstans med bolagen. För då kommer det förr eller senare att bli en katastrof av det. Och just nu så är ju crowdfunding, det är ju en sån här mediedarling. Så det är ju överallt så här, vad roligt att du kan crowdfunding ett bolag och framtid och allt sånt där. Men det kommer ju vända en dag så kommer det så här, crowdfunding tog alla mina pengar. Och de bara drar och bryr sig inte om oss. Och så där. Så att, då, i det läget när den stormen kommer, då måste man försöka
försöka vara fläckfri. Hur viktigt är det att jobba med utbildning av investerarna? För vi parar ju ändå unga, oerfarna entreprenörer med väldigt oerfarna investerare. Ofta. Inte ja, alla, alltså, men inte alla investerare, men nej. Många är ju givetvis väldigt oerfarna. ja, absolut. Men utbildning ser vi som en av våra nyckelfrågor. Men jag tycker också, för att komma tillbaka till bedrägeriproblemet, så får man ju skilja på sak och sak här. För entreprenörerna i rummet så spelar det inte så stor roll. Det är ju en risk för entreprenören av plattformen. Mm. Men som entreprenör av internetbolaget eller designbolaget så är det så här, det kommer alltid komma en ny plattform. Mm. Så man behöver egentligen där som entreprenör bara bry sig om sig själv, att man själv är squeaky clean. Som investerare däremot gäller det att göra due diligence. Mm. Men det gäller ju allt i livet. Man köper ett kylskåp och så har ju kollat att det funkar också. Mm. Ta det på allvar. Ja. Det är inte lotto. Innan vi går över till Twitterfrågor, jag har inte sett en enda Twitterfråga här, så nu vill jag se frågor, okej? Vi ser Nikolaj sitter där och viftar, men jag ska bara ta en fråga innan, och det är: hur ser ni på framtiden för equity crowdfunding i Sverige och Europa? Vilken typ av bolag tror ni vi kommer se mer? Kommer det bli en komplementering till änglarna, mycket, mycket mer och större och vanligt? Eller vad tror ni kommer hända? Och det finns massor av svar på det. Jag givetvis tror att equity crowdfunding kommer att ta en roll i det här. Och det finns ett par olika saker som får mig att tro det här. För det första så är det rent generella problemet att allting vi producerar idag i realekonomin, det skjuter vi direkt upp i det här finansiella molnet där bankirerna sitter och förvaltar och skär 2% av den här limpan varje år. Och det har ju folk upptäckt, och vi ser varje dag rapporter om värdelösa fonder och bankernas förmögna kunder flyr till andra investeringsalternativ än de som bankerna erbjuder. Och det är klart att crowdfunding kom in som ett intressant alternativ där. Så den ena biten. Den andra biten är just att det här, vi är ju fundamentalt underfinansierade vid våra entreprenörer i Europa. I G20 så går totalt 6% av alla investeringar till små och medelstora företag, vilket är absolut ingenting. Och det måste vi göra någonting åt för att vi ska få fart på våra ekonomier. Så det är en annan så här fundamental makrofaktor som kommer att driva det här framför sig. Och sen så är det ju väldigt viktigt att vi som pysslar med crowdfunding också kan förklara för folk vad det här är. Och att vi ser till att vi håller våra plattformar squeaky clean, som du sa. Jag tror att det är ett väldigt bra ord för det här. Vi kan inte göra någonting annat. Men jag tror att det kommer bli väldigt viktigt för Europa. Några andra? Ja, men jag tror så här att just nu på grund av den bubbla som sprack 2000 så lever vi i ett överreglerat finanssamhälle. Och vad vi ser med crowdfunding, det är ju en reaktion i samhället av att systemet inte funkar. Och nu ser det väldigt nystartigt och vagt ut. Men jag tror att när man tittar tillbaks på det om 10 år så kommer det vara en mycket mer konsoliderad och även reglerad marknad. Och vad vi skapar är en ny börsstege. Mm. Och man ska ju inte glömma bort att till exempel Second Market blev uppköpt av Nasdaq i USA. Och det är ju ett sätt att man tar en framgångsrik, det är inte riktigt crowdfunding, Nej. Men det är liksom samma sak, en off-market market, och gör den till en on-market market. Och, så jag tror att vi är liksom i en linda av en ny era, och det kommer som vanligt när man är i en linda av en ny era i huvudsak förloras pengar. Mm. Men, och de flesta konsumenter kommer lära sig att de är inte Warren Buffett, även om det känns kul att tro det. Väldigt få investerare är bra på att avkasta kapital. Och så kommer det lugna ner sig, och sen så kommer det vara stabilt. Och då kommer bolag som förhoppningsvis Fundy by Me och andra vara ganska etablerade verksamheter. Mm. Utifrån entreprenörsperspektivet så är det behövs ju någon ytterligare form av finansiering. Om man inte har en väldigt tydlig teknikprofil och gör en cool app eller en mashup eller så, utan är ett lite mer traditionellt e-handelsbolag som jag är, så finns det inte sidpengar. Och då är det här ett sätt för den här typen av företag, eller andra typer av företag som inte är så teknikdrivna. Eller har den här väldigt stora marknadspotentialen som VC:erna kräver. Ja, precis. Då är det ett sätt att hitta pengar, att få fram fler småföretag som ju behövs i Sverige. Har vi några Twitterfrågor, Hanna? Ja. Vi har en fråga som lyder så här. Vad kan man kräva för engagemang av en investerare? Vad kan man kräva för engagemang av en investerare? Vad kan man kräva för engagemang av en investerare? Malin, det är bra för dig. Precis. Nej, men det här med, man har väl hört begreppet dumma pengar och smarta pengar, antar jag.
Så det är ju samma sak där, göra sin DD på investerarna och se vad de har för nätverk och track record i bagaget, och också även något som är viktigt är ju långsiktighet faktiskt, så att man har samma målbild. Och sen tycker jag att en investerare, i alla fall i våra skeden, ska vara ganska aktiv och tillgänglig. Det är kanske inte jätteoptimalt att ha en amerikan det första ni gör som har en annan tidszon och ni ses aldrig och så vidare. Så det är väl prio ett i ett tidigt skede. Det har jag en följdfråga till Maria och Johan. Kan, om jag skulle sätta upp Dramatify på Funded by Me, kan jag säga nej till, nej, den Kalle och Stina vill jag inte ha som investerare? Absolut. Mm. Det är självklart. Du väljer. Mm. Och när det gäller vad du ska kräva, du ska kräva massor. Du ska kräva så mycket som du bara kan få ut av dem. Det tycker jag. Bra. Har vi någon mer fråga? Ja. Kan ni ge tre argument för equity crowdfunding och tre emot? Panelen, snabbt. Ja, jag kan ge ett argument för. Och det är att man har, som entreprenör, när man kommer in i en period där det finns tillgång till kapital på det här sättet i så tidiga skeden. Det sker bara var tionde, var tjugonde år. Mm. Det innebär att man är i ett väldigt, väldigt entreprenörsvänligt klimat. Så det gäller ju fan med att starta startups. Mm. Det sämsta som kan hända är att du lär dig någonting väldigt intressant och gör om. Och det bästa som kan hända är att du bygger nästa Rovio eller Supercell eller Mojang. Och det är jävligt bra odds att ta. Alltså. Och där ska vi också faktiskt säga att investeraravdraget har kommit nu till Sverige så att man kan få lite... Inte än, det är 6 dagar kvar. Ja, 6 dagar. Herregud. Ja, om 6 dagar så får ni skatteavdrag för att investera i startups. Skitbra, eller hur? Vilket innebär att affären inte stänger förrän den verkligen stänger, så kan ni investera redan idag och få deras skatteavdrag. Hade vi några argument emot equity crowdfunding? Jag tror att det är rätt många bolag som inte borde fått pengar som kommer få pengar. Mm. Mellan 2011 och 2012 så ökade seed financing med 62 eller 64%, medan serie A-runder då, som är nästa steg, sjönk med 2%. Det innebär ju att vi har ju en enormt många fler bolag nu som får den här sådd rundan och som inte kommer längre. Mm. Och det här är ju 2012. Under 2013 har vi, vad har vi nu, 900 crowdfunding-plattformar, tror jag. Ja, men de kommer bara vara 300 om ett år. Ja, okay, men 100, så kommer med en halv miljon crowdfunding resningar då. Så att vi kommer se det. Mm. Vi kommer se det som Per pratar om också. Jag skulle säga en sak att tänka på som är emot är att det som är lite oturligt för equity crowdfunding är att det har fått så mycket media attention. Mm. Det tror säkert sådana som Funded by Me och andra är bra, men det är inte bra. För vad som kommer hända är det första riktigt stora bolaget smäller och 2000 svenskar, varav tyvärr 73, har redan gått i pension och det var deras pensionspengar. Det blir framsidan på Aftonbladet och Expressen, och då gör det ont. Ja, så för jag kör under radarn. Precis på samma sätt som det borde ha varit med på framsidan var Ericsson och Astra och diverse andra storföretag har gjort för våra pensionssparare. Har vi en sista fråga från Twitter, eller ska vi låta Nikolaj komma in? Jag kan låta Nikolaj. Får vi låna en mick av er? Här har vi en mick. Oj, förlåt. En sista fråga från Nikolaj innan vi tackar våran panel. Så två snabba frågor. Det ena var due diligence av investerarna på Funded by Me. För entreprenörerna, vilket är minst lika viktigt. Förlåt, nu hörde jag inte det. Hur gör man due diligence, eller om ni expanderar lite om due diligence av investerarna från entreprenörsperspektivet, vilket är en stor del av, en viktig del skulle jag säga. Och det andra var syndicates-modellen som AngelList kör. Det vore intressant att höra era tankar om. Mm. När det gäller due diligence av investerare, man ska komma ihåg att för det första så de flesta som investerar, eller jag tror det är 40% av investerarna i bolag, är faktiskt personer du känner redan. Det andra är ju givetvis att ja, du måste göra din DD på dem, eller due diligence på de här investerarna. Och hur du gör den, det är också någonting som vi faktiskt inte lägger oss i. Det är upp till dig. Nej, vi har ju profiler på alla investerarna. Du får ju information om dem som de har lagt upp i vårt system. Men det får du givetvis ta för vad det är, med en stor nypa salt, och så får du gå igenom dem person för person egentligen. Om du inte tycker att det är så här, ja, det spelar ingen större roll. Men om du vill ju faktiskt ha dem till någonting annat än bara deras pengar, då bör du väl lära känna dem. Det finns ju bedragare i den kretsen också. Ja, absolut. Ja. Någon mer fråga? Ja, men det är bra poäng, Nikolaj. Den andra var syndikatsmodellen. Okej, förlåt. Baksidan, så jag har varit rätt så aktiv i AngelList i San Francisco på olika sätt, och jag är en liten investerare själv i AngelList också. Men
Så jag följde väldigt nära. Och det är en modell som jag tror är väldigt spännande där för att komma runt lite grann problematiken med att många investerare inte vet vad de ger sig in i syndikatmodellen. Var du har en mer erfaren investerare som tar lead och bjuder in via crowdfunding då ett större antal investerare. Ja, jag tycker det är klockren. Det är självklart att det kommer att gå den vägen. Är det något som ni gör? Ja, vi har tittat på det jättelänge. Vi har inte byggt den. Eller vi har inte launchat den. Okay. Då får vi ge en jättestort tack till panelen här.